Ja, vi är i Humlegården här. Det är mängder med folk. Vad är det som händer? Nu ska vi demonstrera för att det är inte okej att hemlösa pensionärer bor på gator. Det är inte okej att dementa människor blir utkastade från sitt servicehem. Det är inte okej att de lever i fattigdom, våra äldre. Så nu har vi fått nog. Precis, så det, jag har ju jobbat med det här engagemanget ett tag nu och det har vuxit och det fortsätter växa, eller hur? Ja, vi ska växa till det inte finns någonting kvar att göra. Precis, det ska, och få en ändring till stan. Har du upplevt att opinionen backar upp på ett, vad säger, politiskt plan, eller är det... Jag har faktiskt inte fått något stöd än, så jag väntar med stor spänning. Det är så, ja. Och vad står på programmet nu? Nu ska vi traska upp 3 till Mynttorget. Hålla lite tal och försöka ropa ut någon där inne som gömmer sig. Så får vi se om han kommer ut, vår lilla statsminister. Och så ska han få min namninsamling. Om han inte kommer ut så kommer jag inte ge mig först jag får ut honom. Tills kanske nästa vecka eller whatever. Jag kommer jämna över inte honom personligen. Just det. Och vad är budskapet då? Att nu måste du skärpa dig, Stefan. För att det är, kommunerna måste ha ett ansvar. Vi kan inte ha det så här. Och vi ser varje kväll när vi är ute med våra äldre att det blir mer och mer äldre hemlösa. Mer och mer fattiga pensionärer. Nu räcker det. Tack så mycket. Tack.